Ja, vi ringer väl Fabbro och Herko. Ja. Det är bara att riva av plåstret. Jag säger bara fylla på Skype. Men du, jag kanske har några krediter kvar, ja. Ser jag. Fast just det, jag var ju för dum för att fatta hur man... Jag måste ändå fylla på. Jag väntar på ett nytt kontantkort så jag ringer från denna vanliga samtal. Jag bäcknar mobilen. Ja. Det kommer katten. Mau! Den onda katten. Ja, nej, han är inte svart, eller hon. Nej, han är grå, men det är varulvsfärg. Men nu ringer jag Farber HS. Ska vi se. Ja, gör det. Hector, jag har lagt till sådana här kodnamn på alla, så han heter Hector Sunesson. Och Ryan Kahn heter Roland Karlsson. Det var jag som tyckte det. Mm. Hallå. Hej. Hallå. Okay. Är det här cool? Ja, det är här. Go. Välkommen till talkshowen. Ja. Vi har med oss ikväll Reve. Jaha, han kan presentera sig själv. Men det är en mycket gammal och förnäm adlig mångtusenårig vampyrgreve. Och hans, hans dotter som du har pratat med tidigare. Okay. Och sedan har vi med oss mor Lisa. Pappa Kim... satt fast i någon vägspärr där i Korea, så han kommer nog senare. Ja, han är på väg. Ja. Det låter ju bra. Ja. Mm-hmm. Ja, hur är det med dig ikväll här? Då? Jo, det är bra. Jag har visat den här tröjan som jag fick av min vampyrflicka vän. Ja, ja visst. Mm. Har du testat den? Den har jag visat idag på vår familjekanal. Men jag vi hittar inte familjekanalen. Nej, inte jag heller. Nej. Men den är i alla fall. Ja. Men jag tror inte den kommer upp innan imorgon. Nej. Så jag får ta lite tid för YouTube och sätta upp allt. Du har ju varg från Dracula är ju här. Hon som har gjort den till där, henne du dejtade innan. Hon är ju med ikväll också. Ja, det är bra att hon är med. Mm. Hon vill gärna att du har den på där och testar den. Och... Ja, vi ska ha på oss i morgon också när vi ska sända gröna kyrka. Ja, det är bra. Så ska vi ha på oss det i morgon. Ja, det är bra. Så hon blir glad. Ja. Herko, får jag ställa en fråga till dig? Ja. Du sa tidigare att De ovanligas dal skulle göra premiär och att det skulle vara en kanal för alla oss skräckvarelser. Men jag har inte sett någonting om De ovanligas dal i tv eller jag har inte läst i tidningen, ingenting. Nej, men det är väl det också att de ovanliga vill inte skrämmas för att barnen är livrädda. Så det är väl därför det har blivit lite... Men vi beskyddar alla vampyrer och alla. Det är väl det de har tagit ett beslut där. Därför vi pratade med barnen och de vill inte ha skräck. Ja, men det är många, många barn vill ha skräck. Eller inte skräck alltså, men man vill ha... Vad kallar det? Läskiga dalen kan vi kalla det. Eller övernaturliga dalen. Nej, men de var... De var jätterädda därför vi fick en mejl av barnen. Och då beslutade vi att vi ska inte skrämmas. Men kan du inte försöka förklara för dem att alltså det måste ju finnas skräcken då. För att folk som till exempel magkukmannen, han är ju livrädd sånt. Ja, men det var väl det att de barnen som vi fick kontakt,
eller de som kontaktade mig. Det var just sådana barn som hade varit i krig och som hade haft dramatiska händelser, och de ville absolut inte ha det. Men jag tror de kommer förstå det ändå om du förklarar för dem. Ja, men sen finns det ju kanske lite starkare barn, men just de barnen som tog just då kontakt, de var rädda. Ja, vi får härda dem lite kanske. Ja, det tänker de som har varit med om otrevligheter brukar ju vara hårdare på ett sätt ändå. Att de men de var inte det. De drog sig undan. Ja, man ska ju vara snäll mot barn, men jag tänker ibland så måste ju barn lära sig att saker och ting inte är farliga också. Mm, ja. Men de var jätterädda. Så, ja. Men kan du inte sända skräck eller det läskiga folkens dal när barnen sover då? Mm. Så att våra barn vill så jättegärna. Jag ska presentera mig. Det är jag. Ikväll är jag inte spöket. Det blåser så mycket ute så jag kan inte vara spöke. Men ikväll så är jag det snälla skelettet istället. Ja, det låter ju bra. Ja. Så är det. Men jag tänker om du gör som på Cartoon Network, för då är det ju barnprogram på dagen. Sen efter klockan 10 eller vad det nu var, då kom det porr. Men du behöver ju inte ha porr, utan du kan ju visa skräck då efter klockan 10 eller 12. Så att våra barn kan få se. Ja. För de vill ju se det här. Alltså de tycker att det är jättespännande. För det är ju inte jätteläskigt. Ja. Det är bra skräck. Jag vill ju se det. Mm. Exakt. Mm. Du har ju en chans att imponera på vampyrtjejen här. Här kommer och visa liksom. Ja. Lite skräck. Det skulle vara mysigt ju. Ja. Snäll skräck. Mm. Alltså kanske att du visar. Du har barnen, sen säger du det att ni är elaka som ni som är taskiga mot barn, vi ska skrämma er, skrämma skiten ur er liksom. Mm. Att det vore bra. Ja, inte för mycket skräck, men lite skräck som barnen, och sen kan barnen titta på när de elaka blir rädda, så skrattar de åt de elaka, här fick de liksom. Mm. Ja. Busigt. Ja. Ja. Och sen är det ju också den här grejen med att det finns ju massa barn här i Transylvanien, alltså vampyrbarn. Mm. Och de kan ju, när de tittar på, vad ska man säga, vanliga barnprogram, så kan de inte relatera till barnprogrammen. Mm. För det handlar inte om det här att suga blod och förvandla sig till en fladdermus och sådana där saker. De är jätteledsna. De vill ju så gärna se barnprogram för vampyrbarn. Nu sitter de där så, pappa, kan inte Herkos kanal göra program för oss också? Jag måste säga nej, jag ska prata med Herko, jag ska se om han vill höra mig. Men mina barn frågar hela tiden efter att du ska sända program med mera... Inte skräcktema så kanske, men som skräckvarelsernas barn kan relatera till. Jag förstår vad du menar. För de barnen... Vi har ju en varelse som kan hjälpa till om jag inte själv kan göra det. Vi har en som heter Skräckens katt. Den kan hjälpa till just med den biten. Den är snäll, men den ser lite skräckinjagande. Den kan vi sätta in imorgon. Ja. Så. Då slipper jag själv lite som jag har. Skräckens katt. Ja, så det är en katt. Så. Det är en katt som har varit med tidigare. Mm. Ja. Som jag fattade sist, att du hade ju fattat tycke lite grann för vampyrtjejen som är med här ikväll. Ja, jag har blivit kär i henne. Ja. Och menade hon är ju snäll. Ja, hon är snäll. Och mycket vacker tycker jag. Barnen skulle ju inte bli rädda för henne. Eller hur? Ja. Nej, precis. Nej. Våra,
våra barn är ju tvärtom, att de kan ju bli rädda av, de har blivit jätterädda av det du sänder bland många gånger. Men då får vi säga, då får vi säga att ja, men människorna, det är inte, för människorna är inte farliga. De, det är bara, det, de, det finns snälla människor, det finns elaka människor. Och tänk om du förklarar, samma sak för dina barn då, att det är inget farligt, för det finns snälla, kusliga folk och det finns elaka, kusliga folk. Ja. Vi kommer att göra någon förklaring imorgon. Så. Ja, precis. Det var roligt. Så ni behöver inte vara oroliga. Nej. Så det löser sig. Men de här barnen här, är det dina egna barn? Är du deras far eller är det, är du som någon sorts... Jag kallar mig inte för far, därför det har jag gjort tidigare. Jag är bara barnens ledare, om man säger så. För att hjälpa båda de barnen som är riktiga barn. Och sen hjälper vi de barnen som är dockobarnen, som vi kallar dem också för. Så det är lite blandat där. Så det är lite som att du är en dagispersonal mer än pappa? Ja, jag kan med, eller sån som beskyddar dem mot elaka och så vidare. Och att man ska börja respektera dem bättre. Så det har ju varit så mycket ondska tyvärr. Mm. Och de behövde någon ledare. Så det, vem är det, all den här ondskan mot barn? Ja, det finns ju de som jag gillar barn, och det var därför sa barnen att vi behöver en ledare som kan ta bort detta. Men vem är det som gör illa barnen och skrämmer dem? Ja, det är pedofiler, och det finns elaka andra människor och sådana som inte gillar barn och så vidare, tyvärr. Men vi vill ha dödsstraff på dem som gör illa barn. Så jag förstår. Brukar du, vi tycker att lagarna får alldeles för släppa idag. Brukar du titta på, det finns en hemsida på internet, en kanal som heter dumpen.se. Brukar du titta på den? Nej, tyvärr. De jagar upp pedofiler och sånt. Okej, ja, det är ju bra att det händer något liksom. Precis, och de hittar pedofiler och lägger ut varningsmeddelanden och säger den här mannen är pedofil, bla bla bla. Det låter nästan som att du borde göra ett samarbete med dem faktiskt. Ja. Och jag tänker om du blev mer läskig, att de kunde ta med dig, så kunde du skrämma pedofilerna så de aldrig vågade gå nära ett barn eller prata med ett barn eller göra ett barn illa igen. Ja. Det kommer att se farlig ut liksom. Ja, det är faktiskt. Mm. Du vet ju han, den här magkukmannen. Ja. Det sägs ju om honom att det är ju barn som är och badar i någon fontän där nedanför där han bor. Plaskis kallar han det för. Och det sägs ju att han står med kikar och tittar på barnen ibland. Jag tror mamma Lisa har berättat någon gång om det. Ja, det tror jag. Mm. Jo, jag tror vi pratade om det. Och det är förfärligt ju. Ja. Att det får gå till på det sättet. Det vill vi inte. Nej, det vill vi inte. Vi vill ha bort den här idioten. Det var bra om någon kunde skrämma. Ja. Skrämma bort allt. Ja. Ja. Alla såna där. Ja. Det är en av de få sakerna han är rädd för. Ja. Men det är lite därför vi skräckvarelser finns, är för att vi ska kunna skrämma elaka personer så de blir snälla. Att vi det är ju bra. Omvandlar dem. Ja, det behövs. Men eftersom att vi är som spöken så kan inte vi
Vi kan inte bli fotograferade. Vi är osynliga på kamera. Så vi kan inte gå ut och göra kanaler och sändningar och existera i massmedia som du kan göra. Det är därför vi ger om din hjälp. Ja, okej. Vi kan ju använda våra gamla masker som vi har i ett tag. Ja, det är det. Som ni kommer ihåg när vi var i krig, så har vi en förfärlig mask som ni kommer ihåg. Ja. Och den påminner om djävulen, eller vad man nu ska uttrycka det. Ja. Men det var en snäll. Men det finns ju det också. Du kommer ihåg de här godhetens demoner. Mm. De var ju snälla jävlar. Vi använde ju ett tag i den röda masken. Ja, precis. Det kommer jag ihåg. Ja, för den använde vi just för att ta bort dem. Ja, och det var ju väldigt effektivt. För det är mycket, alltså typ minst 35% av all ondska i Sverige försvann under den perioden, för det var ingen som vågade hålla Nej. På. Nej, så det, den masken har vi kvar ju. Ja. Om det skulle behövas liksom. Vi kan ju visa masken imorgon, men vi kan visa den på ett annat. Hallå? Hallå? Bröts, eller? Ja, vem är det? Erko, kan du höra oss, Erko? Vi kan inte höra dig. Har han lämnat dimensionen? Kanske. Jag kan prova. Fanns han i den här dimensionen till att börja med? Men han finns väl i alla? Man är väl kanske gått till Spökens dal? Jag hoppas det. Jag hoppas det. Jag vill fan se riktig skräck på YouTube imorgon. Ja. Men prova ringa på honom. Ja, jag provar igen. För jag har alltid för dig. Telefonen sönder. Tänk om han bara klickar oss. Han var inne. Nej, det gör han. Ibland blir han arg. Så typ, så går telefonen sönder. Så vi provar att ringa igen. Tänkte jag att vi ska ta upp det här med hans kärleks känslor för varje fot också. Ja. Hallå, Hacko. Bröts det? Nej, det är bröts. Ja, okej. Okay. Ja. Välkommen tillbaks. Ja, tack så mycket. Vi hörde precis innan du bröts att du skulle ta fram den röda masken igen, eller hur? Ja, det var den så jag tänkte. Precis. Ja, men det blir jättebra, för när du använde den här djävulens makt som fanns i masken så blev kukmannen, han försvann från YouTube i flera månader för han blev så rädd för dig, och alla de här ungdomsgängen, de slutade också och de gick hem och skrev sina matteläxor istället. Ja, precis. Det enda dumma med det var ju att vi blev nästan arbetslösa. Vi är riktiga spöken. Nej, det var ju inte bra där. Jag låg på kyrkogården där och sov hela dagarna. Man blev nästan bortskämd. Det var ju inte meningen att vi skulle ta jobbet från mig. Nej, men det var skönt med lite semester också. Nej, men det kanske var bra för er då, så att ni fick vila upp er. Jag är ju dömd. Det är som semester för oss. Vi satt i våra spökborgar och drack kaffe hela dagarna istället. Ja. Okej. Ja. Jag är ju dömd till att spöka ända till tidernas ände. Så det är ju skönt att vila liksom varje dag och hålla på. Duftig. Ja, det kan ju vara skönt för dig. Sen har jag min familj att ta hand om detta också. Okej. Jag tänkte på detta också, Herko. Vargfot här, vampyrflickan som du är förälskad i. Skulle du vilja börja? Ja, detta är ju hennes pappa som är med här, om jag förstår det rätt. Hej, Kim! God dag! Det är Kim Robot här då. God dag, Kim. God dagens. Det är min son Herko här i studion också idag. Ja då. Ja. Härligt.
Hur står det till, Herko? Det står till bra. Hur känns det att vara med i talkshow igen? Det är jätteunderbart. Härligt. Ja. Ja, har ni diskuterat något spännande hittills? Vi pratade precis om att din son Herko är kär i min dotter Vargfot. Ja, och det var det jag tänkte skulle vara lite tema ikväll, att mor Lisa och Kim Robot som är Herkos föräldrar här och ja, Dracula som är Vargens pappa är här. Så jag tänkte ni får hur liksom ett förhållande skulle fungera mellan en vampyr kvinna och en människoman. Ja, Herko, vad säger du om det? Jag tror själv att det skulle vara ett bra förhållande. Ja. Vad skulle ni göra om ni hade ett förhållande? Eller om ni gifte er? Hur skulle en vanlig dag se ut i ert förhållande? Vi kunde vara både den där vargen och människa, helst en varg, kan man säga. Kanske det hade varit ett bra, och kanske man hade fått människor att förstå att ni inte är farliga och så. Ja, precis. Om jag förstått det rätt så är ju Dracula är ju vampyr och det är vargs pappa, men vargs mamma är varulv tydligen. Mm. Så hon är både vampyr och lite varulv, eller jag kanske missförstått det. Precis, det är sant. Det är så, ja. Yes. Men det, jag tycker det känns skönt att min pappa är här. Och han bör ju acceptera ändå ifall Herko skulle vara min framtida partner och så. Mm. Ja, det är klart, så länge han inte är som en rasist mot oss skräckvarelser, accepterar jag absolut att du och Herko skulle gifta er eller kära i varandra. Hur känner pappa Kim för det? Ja, jo. Jag känner att det skulle kunna fungera. Det tycker jag. Men jag vill höra först lite vad... Om jag är lite orolig för att Herko inte riktigt kan matcha nivån av skräck. Jag känner att det har inte varit så mycket skräck på sistone från Herko. Men det är säkert dags för nu. Mm. Mm. Vi har precis pratat om den här röda masken han hade på sig. När han var skräckens herre och där. Och han har tänkt sig att han kan börja använda den. Eller ja, han visar den i alla fall. Man kanske inte har den på sig. Mm. Ja, jo, men det är viktigt när man gifter sig med en vampyr då som man att man har, och även med en varulv, att man verkligen får fram den här skräckens kraft så att man kan hålla passion i förhållandet, så att säga. Men jag vet ju att här i din lägenhet på Sockenvägen, så Filip, på Bryggaregatan, så finns det ju otroligt mycket skräckens kraft som bara väntar på att få släppas fram. Det vet jag från när jag var och besökte dig där, att med ormarna, och när vi fick se de magiska ormarna och så där. Att det finns ju en otroligt stark magisk kraft i dig, Herko, och där du bor, som bara väntar på att få släppas fram, inklusive skräckkraft givetvis. Så att det är någonting jag tror starkt på, Herko, att du har det i dig, helt klart. Du måste bara släppa ut det. Ja, tack så mycket, pappa. Ja, ingen orsak, min son. Ja. Jag tänkte... Känner du det inte själv? Jag kör du, Kim. Ja, absolut. Känner du inte själv, Herko, att det finns inom dig, bara väntar att få komma ut den ändlösa kraften i skräck? Jo, det är fint. Jag har ju fortfarande pappa kvar, den här skräckens, vad heter det, att jag har vampyrkraften kvar inom mig.
Ja. Så det kommer jag ha det. Som jag har det där också. Absolut. Finns ormarna med fortfarande förresten? Nej, tyvärr. Men där finns lite andra varelser istället. Jag förstår. Har de flytt från dig? Ja, de har gett sig av till något annat. Där de behövde. Ja, det är väl lite för kallt för dem nu här också, tänker jag. Ja, de sa själva att de vill inte bo i ett land där det är för kallt, sa de. Nej. Så de ville flytta till ett land där det är lite varmare. Ja, vi har några stycken här. Ja. Så i Japan nu. Ja, så de flyttade lite. Så de vaktar. Jag förstår. Ja. Jag har hört rykten om att det har kommit ormar till Korea också på sista tiden, men inget som jag har sett själv. Det kanske är de då. Ja, det är kanske de som har kommit för att flytta till pappa för att skydda pappa. Ja, underbart. Ja. Jag hade en orm faktiskt när jag tänkte på det här om dagen som, alltså jag är ju dödskalle också. Jag hade ju en som krälade in i mitt kranium och sen kröp genom ögonen och så här. Det såg rätt läskigt ut faktiskt. Okay. Var det skönt? Jag känner ju inte så mycket, men jag kände att det var en häftig känsla. Ja. Och det var ju väldigt skräckinjagande. Jo. Ja. En elak människa som jag brukar gå och skrämma om kvällen, och han bajsade ju ner sig, jag är så rädd med han. Jag har ju bara de där stjärtormarna som buttplug-ormarna som medusa fast i stjärten, du vet. De har ju åkt iväg. Vad är det för något? Nej, men jag hade ju en buttplug ett tag där som hade massa ormar ur sig. Så det var liksom som medusa fast i stjärten då. Oj, levde ja. De? Ja. Men ja. Alltså, de har ju flyttat nu så att de har väl... Ja, jo. Du är säker på att det inte var mask? Ja. Eller, alltså... Nej, alltså de väste ju. Ja. Ja, då. Marco, du är säker på att det inte har flytt några ormar upp i din röv då? Ja, nej, jag är säker på. Ja, det var ju skönt. Blir lite orolig där ett tag. Ja, okej. Okay. Marco, jag tänkte fråga en annan sak om dina kanaler och sånt. Mm. Förut så var det väldigt mycket sex på dina kanaler. Har det slutat vara sex på dina kanaler? Ja, och det beror på dels på min sjukdom och dels på att en tjej blir mördad i en sexklubb och så vidare. Att jag har börjat hata sex på det sättet. Och det är väl därför jag har lite slutat med det. Men vi från de olika kanalerna, vi säger att vi tillåter er att ha sex om man bara är snäll mot varandra. Så accepterar vi detta. Men du, det är inte så att du har haft så mycket sex att du inte tycker att det är spännande längre? Då? Nej, det är inte det. Därför om det är något jag ville ha, det var sex. Men när sjukdomen började så var det helt omöjligt att ha sex längre. Och, jag förstår det. Och det var väldigt tråkigt att jag fick den sjukdomen. Därför den gjorde att det var helt omöjligt att ha sex. Ja, jag minns att du brukade ju tycka om att ha sex väldigt mycket när man fick den här sjukdomen. Ja, och jag älskade sex. Det var det enda jag tänkte på i 24 timmar. Bara på om sex hela tiden. Och det gjorde jag under det så här. Nej, det 20 år eller nu var. Tänkte jag bara på sex. Känns ditt liv väldigt annorlunda nu? Ja, det känns lite tomt. Men samtidigt så känner jag kanske jag kan
ge andra något annat som kärlek, vänskap och trygghet istället. Och de som vill ha sex så ger jag gärna råd till dem som vill ha det. Jag är ju kung här i vampyrlandet. Okay. Okay. Har du något bra sexråd som jag kan ge alla vampyrerna? Ja, det är väl att man mår bra när man har sex och att man kan njuta av sex och så vidare. Och att man alltid tänker på den andra och frågar, vill du verkligen ha sex och så vidare? Att man respekterar varandra i sex. Därför, vad jag har märkt nu detta sista året är att folk respekterar inte varandra i sex. De hoppar bara på varandra och sen har de sex och så vill kanske inte den andra ha sex och så vidare. Och då jag tycker det är viktigt att man frågar innan man börjar ha sex och så vidare. Ja, men det är det jag kan ge. Det kommer jag att gå ut med. Jag är riktigt grundat där. Jag tänker på det. Jag är lite nyfiken. Jag kan ju inte så mycket om just vampyr och barnspöken. Men jag tänker, hur har vampyrer sex? Har de sex på samma sätt som människor? Eller? Ja, i stort sett. Ja. Jag vet ju inte hur människor har sex eftersom att jag är vampyr. Nej, precis. Men jag har kollat upp det lite och vi återhämtar oss mycket snabbare om vi får en skada och så. Ja. Så att vi läker väldigt bra. Men annars är det rätt så lika, bara att vi är lite kallare då. Men skulle du ha något problem med att Herko har problem med snoppen? Nej, verkligen inte. Att han kan ju... Kärleken är viktigast. Ja, precis. Jag tror att Herko tycker också faktiskt. Ja. Sen vet jag, Herko, att du och jag har talats ju vid i vårt senaste samtal om att nu när du har pinne, kuk i pinne eller pinne i kuk, att du skulle omgöra om den till en tv-station. Då skulle du ju kunna sända vampyr-tv på den då i så fall. Ja. Är det någonting som du har funderat mer kring? Nej, jag har inte funderat så där mycket, men kanske det finns möjligheter till det. Jag har inte kollat upp det, om det går att göra eller inte. Men, förhoppningsvis så går det. Skulle kunna använda kuken som en antenn och sända radio med? Jo, vi har en sån pinne som jag fick som reserv. Den pinnen skulle vi kunna använda som en antenn. Som alltså Bluetooth? Ja, kan man nästan säga. Så vi skulle kunna använda det som en reservpinne. Så men är du säker på att du inte har en USB-sticka i kuk? Ja, det tror jag. Så det måste man ju märka om man har, tänker jag. Jo, men de gör dem ju jättesmå nu, tror jag. USB-stickorna. Ja. Sen har vi ju haft diskussioner med YouTube och Facebook. De skulle tillåta att vi skulle ha sex kanaler, men sen har vi ju beslutat att inte ha det, för vi vill inte ha samma problem som förra gången, att vi blir avstängda och så vidare. Därför YouTube gör ju för oss fullständigt upp i ansiktet att det var en erotikkanal och sen så stängde de ner oss. Så vi vill inte uppleva det en gång till. Just det var YouTube-erotik. Kommer ihåg att du talade om ett tag? Ja. Kan du utveckla lite? Hur fick du reda på att det skulle finnas en YouTube-erotik och sådär? Vi hittade den kanalen och vi har hittat den än idag. Men vi har inte markerat att vi vill vara med där, därför vi kan inte lita på dem. Därför så fort några tjejer lägger upp sig nakna så stänger de av det. Eller om tjejer visar trosor så stänger de ner det. Eller tjejer visar bröst. Eller om jag skulle visa något annat så kommer de att stänga ner det. Och vi tycker att kallar man sig för erotik, då ska man också acceptera nakenhet. Att tjejer visar fitta, röv och bröst och så vidare, tycker vi. Men
Men vi menar på att de använder det ordet i fel syfte så kallat. Och de manipulerar folk och ljuger för folk. Och då borde de stänga ner den kanalen helt och hållet och inte kalla sig för erotikkanal längre. Jag hör ju det att mycket av det här är ju han, YouTubes vd där, Frank, du vet han som står flinade, Frankie McDonald. Mm. Jag menar att, det är ju mycket att han har ju YouTube erotik och det är bara för att han ska få lägga upp bilder på sin egen kuk. Men så får någon annan, då blir han svartsjuk. Om någon har längre kuk än han, då anmäler han honom ändå. Det låter ju sjukt liksom. Ja, nej, det är en knäck. Han är en riktig galning och det är totalt förbjudet för han att resa till vampyrlandet. Ja. Han landar med flygplan här och ska gå till gränskontrollen. Då kommer vampyrpoliserna, tar han med en gång och säger du får inte vara här för du håller på med de här falska erotiksändningarna och du vill bara visa din egen kuk, men så fort en tjej vill visa fittan så tar du bort hennes kanal. Och vi vår acceptabel för den här killen har tagit slut för länge sedan. Vi är i fullständigt krig med han. Ja, jag kan förstå det liksom. Då ställde han sig bara och flinar. Du vet, som han skrattade åt dig där. Så han står han och skrattar liksom så fort det är något. Ja, så det... Han hade även snackat skit om dig och sagt ja, jag har bevis nu för att här går robot. För jag har sett att han hade en blinkande antenn i kuken. Det är ju fullständigt löjligt. Ja, det är så löjligt. Men det sa ju till och med de som arbetade på YouTube att nej, nu får du lugna dig lite. Det ser ju vem som helst. Att det handlar inte om... Nu har jag till och med YouTube gått på vår sida och på Facebook och YouTube Studio och alla de kanaler som var emot oss tidigare. Nu har YouTube till och med börjat bygga nya kanaler som ska acceptera oss. Och som ska det var ju för att när du slutade sända då ett tag, då blev ju, de förlorade ju så mycket tittare. Så att de hade inget val. Liksom att nej, vi måste ha tillbaka Herko. Sen har jag en fråga till er alla. Har YouTube ekonomiska problem eller inte? Eller är det någon som gör ut och ljuger? Ja, det är jag. Vi har ju kollat på YouTube senaste kvartalsrapporter. Hur deras... ekonomi då, och tydligen så utgör ju dina kanaler 70% av YouTubes intäkter. Så att det har ju nu när det, i och med att du har varit lite mindre aktiv på YouTube där, så har de ju förlorat, jag tror det är 300 miljoner som de har förlorat på grund av främst också på grund av att du inte sänder så mycket skräck längre, för att det vet jag att det drar ju otroligt många tittare. Och så där, så att men YouTube beror väldigt mycket på vad du gör här, och så kan vi säga det. Ja, därför jag fick meddelandet någonstans, men jag vet inte var. Men jag tror inte själv på detta, i och med att jag inte har varit på nyheter. Du har inte varit någonstans på YouTube om detta, och YouTube har inte berättat det själva. Jag menar, så länge inte YouTube berättar det, så kan det ju inte vara det, i och med att vi sänder ju väldigt mycket nu på YouTube. Vi sänder nästan varje dag. Så vi borde ju få veta det först i så fall. Tyvärr här, så alltså de som äger tv och tidningar äger även YouTube. De kan ju få fram vilka nyheter de vill, om man säger så. Försöker tysta ner att de har ekonomiska problem. För om folk vet det, då kommer de att säga okej, YouTube kommer att gå i konkurs, så alla kommer att starta egna kanaler och YouTube kommer inte ha kontroll längre. De vill bestämma. Men vad jag vet så har de startat över 2000 nya kanaler, och då borde de ju ha en bra ekonomi, vad jag fattar. Sen här så vet jag ju också att YouTube vill ju ligga lågt med hur beroende de är av dina videos också, för att om du vet hur pass, alltså det är ju egentligen du som
som har bestämmande rätten här, Harko, när det gäller vad YouTube ska göra och inte göra. Men YouTube försöker ju låtsas som att de är de som sitter på makten, hör att du bara är någon liten obetydlig skitkanal och sådär. Men det är ju du som jag står för majoriteten av deras inkomst egentligen. Mm. Men nu har vi ju, om man säger så, vi skriver ju rätt så mycket rapporter till Facebook och till Google, och där berättar vi ju liksom vad vi vill säga på YouTube och där. Ja. Och då hjälper de oss med detta numera. Så det är för att de försöker blidka dig utan att ge dig betalt. Exakt. De vet att om du lämnar YouTube helt och hållet, då kommer de gå i konkurs. De är beroende av dig ekonomiskt. De vill inte ge dig pengarna heller, för att deras vd, han tycker inte om dig. Den här Frankie eller vad det heter. Precis. Numera så har han inte vågat att kritisera mig överhuvudtaget. Nej, det gör han inte. Men han förstår. Det verkar som han är väldigt rädd för mig numera. Det är ju många av hans, alltså Frankie, han har ju massa kvinnlig personal och så här, för han måste betala tjejer för de ska överhuvudtaget prata med honom. Och sen de tjejerna, många av dem blir ju kära i dig. Och sen så blir han förbannad för det. Sen vet han samtidigt att du skulle kunna, sen kan tjäna 300 miljoner om året på dig. Du skulle kunna kräva att få 1 miljon bara. Och han vet ju att det är det han är så jävla rädd. Ja, han verkar vara väldigt rädd. Därför varje gång nu när vi släpper film så släpper han igenom allting. Ja, precis. Det är inte bara YouTube, det är Facebook, Google och YouTube Studio som måste göra likadant nu till oss. Och sen ger de oss förslag om vi vill ha nya sajter och allt möjligt. Och ibland så blir man helt chockad att de går med på allt nu mer. Ja. Det är en ny inställning de har. Det kanske också är för att du inte vill sända sex på YouTube längre. Nej, men sen kan det också vara det att Japan har nog tryckt på dem lite om vissa saker som jag har pratat om tidigare. Ja. Och även Kina kanske har gjort det. Och även förmodligen min pappa har också gjort detta. Jag vet att i Japan så sa de ju att om ni inte låter Herko göra sina sändningar i fred, så kommer vi aldrig att släppa in YouTube i Japan. Det kommer vara fullständigt landsförvisade. Det heter de personer någon grata liksom. Så de verkar som de har tagit vissa saker på riktigt allvar. Därför när vi startade upp det på nytt så ställde vi kraven vad vi vill säga från YouTube, och att vi vill inte att vi blir avstängda längre och att våra tjejer ska bli accepterade på det sätt som de ska bli. Och det verkar som de har tagit och gjort detta som vi har önskat. Herko, fortsätter. Ja, jag hade en annan fråga. Du har ju, eller jag har fått förstå att du har liksom personal som hjälper dig ibland, eller hur? Jo, jag har personal som hjälper mig, men inte så ofta, men de gånger jag behöver hjälp. Jag förstår. Men är det så att de ger dig tabletter som du ska äta eller mediciner? Nej, de ger inga tabletter överhuvudtaget. Okej. Okay. Så det drabbar man inte vara oroliga. Det är precis därför jag frågar. För jag vet att du är kär i min dotter och så. Och om du skulle få massa så här knarktabletter och sånt. Sånt är jag helt emot. Nej, det gör mig glad att höra att du inte är en narkoman och missbrukare och allt det där. Sånt skit vill jag inte ha i alla fall. Jag är bara här, narkoman. Ja, det är jag då. Men håller jag vampyrer på med sån där skit också? Alltså.
Nej, det funkar inte för oss. Nej, jag tänkte, men hur, om man dricker blodet från en person som är missbrukare och har ett gift i kroppen, hur fungerar det? Ni blir inte påverkade alls? Vi blir sjuka. Okej. Okay. Inte påverkade. Nej. Nej. Så jag är säker alltså? Ja. Vi har ju, vi nu i Korea som håller på att bli ett skräckland. Då har vi ju ett mycket skickligt medium som kan tala med andevärlden. Och det här mediumet har ju bland annat varit i kontakt med två av dina dockor. Dels vårdfittan, om du kommer ihåg henne, som dog för ett tag sedan. Dels den här, det fanns ju en docka för länge sedan som tappade huvudet, om du kommer ihåg det. Jo, det kommer jag. Ja, så den dockans ande har vi också varit i kontakt med, och ja, men de vill bara hälsa att de saknar dig väldigt mycket. De bor i lägenheten fortfarande, den ena vårdfittan, hon bor i en kaffebryggare som du har, och det här dockan som tappar huvudet, hon bor i den här mjukistigen. Okej. Okay. Så att du vet att de finns med dig fortfarande, men de har ju tagit sig an nya kroppar då, som de har, det nya föremål som de har tagit i besittning. Okej. Okay. Så tänk på det nästa gång du kokar en kopp härligt kaffe. Ja. Yeah. Kanske det är hennes ande som har kissat i kaffet. Nej, vad skoj. Men här, jag tänkte på det. Jag vet ju att du har sagt tidigare att du har svårt att bara ha en flickvän. Ja, det har jag väl sagt tidigare, ja. Känner du så nu också? Numera så vänk jag inte vilket håll jag är på, om man säger så. Men kanske jag vill fortfarande ha free sex, som man säger. Eller free kärlek, som jag kallar det. Ja, men jag tänker, om vampyrflickan, skulle du ha något emot de här som hade flera flickvänner? Det beror på om det är människor eller ifall det är andra varelser. Okej. Okay. Mm. Han får bara ha liksom en vampyrdrottning, om man säger. Jag kan vara, ja, precis, helst. Okej. Okay. Okej. Okay. Låter det bra, Harko? Jo, det låter bra. Om du kanske har en dockkvinna, en människokvinna, en, ja, väsenkvinna då, vampyr i detta fallet. Ja. Då har du ju tre flickvänner, det räcker väl. Ja. En liten vette, kanske. Ja, men de det har tycker nog, jag. Om han nu skulle bli frisk i snoppen igen, så har nog vettare väldigt svårt och liksom rent mekaniskt sexuellt, tänker jag. Ja, nej men gud, de kan ta... Oj. Oj, oj, oj. Ja. Marco, jag hade en annan fråga till dig. Okej. Okay. Eftersom att du nästan är min svärson. Okej. Okay. Och det är, hur hade du känt för att vara en vampyr fullständigt? Jag har väl ingenting emot det, om man säger så. Det är inte bara bo i en borg och läskig. Det finns svårigheter också för vampyrer. Du vet, vi som samhället trakasserar oss och behandlar oss som skit, och politikerna har verkligen en horribel syn av hur vampyrer är. Ja, okej. Okay. Så vi blir diskriminerade och attackerade, okay, och folk spottar på oss på gatan och sådär. Ja. Okej. Okay. Det är inte okej. Okay. Nej, det är verkligen inte okej. Okay, men jag ville bara att, vad ska man säga, att du vet om det här innan
du förvandlar dig själv till en vampyr. Ja, jag är ju... Jag är ju fortfarande hälften vampyr, hälften människa. Så den kraften har jag fortfarande kvar. Så det, som jag hade då för länge sedan. Men upplever du att du blir diskriminerad för att du är vampyr? Nej, det är ingen som har vågat trakassera mig i och med att jag har alltid haft vampyrskydd där jag bodde tidigare och så vidare. Och vad innebär det att ha vampyrskydd? Det är det att jag hade några tjejer från ett annat vampyrrike som skyddade mig hela tiden, dygnet runt. Jag förstår, det var som att du hade... Livvakter de, liksom. Ja, de var liksom mina livvakter. Och de besegrade ju ungdomsgäng och de besegrade alla som var elaka. Och de tillåter inte att någon kom nära mig som ville något ont. De till och med jagade bort polis och så vidare som var elaka. Så det har varit så liksom. Och det var både dagvampyrer och nattvampyrer och eftermiddagsvampyrer som var på den tiden. Särskilt så poliser är ju på skräckvarelser mycket. Ja, så de blir ju jättearga. Alltså visst, folk har ju rätt att tro på vad de vill och så här, men det är som Dracula och hans dotter har ju varit och hälsat på mig på kyrkogården ibland. Och då är det kanske då rätt vad det är så börjar de här kyrklockorna ringa. Och vi får ju, alltså det är ju fruktansvärt. Man får ju ångest och ont i huvudet. Och det liksom känns som man ska, och jag kan ju inte ta vägen någonstans heller. För jag är ju bunden till graven. De tycker jag även att de skulle börja ringa kyrkoklockorna lite. Lite volym. Men det kan man tycka om man vill. Det är ju... Ja, det är ju inte bra. Nej. Det får vi hitta en lösning på. Men om det går bra nu med vampyrtjejen här och era föräldrar har sagt bra, så där, skulle ni kunna tänka dig att gifta dig med henne den 31 oktober? Oj, så pass. Jag måste gå på vampyrtoan nu, så jag kommer tillbaka om en stund. Okej. Okay. Hon blir nog generad. Ja, jag tror det också. Det är ett gott tecken. Men ska du kunna tänka dig det här? Ja, det kan vi väl göra. Men först skulle jag vilja ha någon sån här datingprogram innan. Så ja, kan du köra ett till? Det skulle du kunna göra. Jag skulle vilja lära känna honom ännu bättre. Så fall. Vad innebär ett dejtingprogram här, Kurt? Det är ju att man frågar varandra olika saker innan, så man vet att man passar ihop, att inte bli missförstånd och så vidare, och att man kan acceptera varandra och så vidare. Vad vill du fråga? Ja, allt som handlar om vampyr och hur hon gör olika saker och så vidare. Jag ska inflika där att Herk och din dotter hade ju ett datingprogram tidigare i våras. Men sen blev ju Herk och tyvärr svartsjuk i och med att hon hade dejtat magkukmannen innan. Är det sant? Ja, men nu har han kommit över det lite och så här. Och du tänker något liknande, det där som var i våras, Herk och... Ja, jag tänker liksom så, och då var jag inte förberedd i och med att jag hade kommit för nära den tjejen som jag hade varit ihop med innan. Sen har jag behövde lite paus där. Och det var ju på hennes egen talkshow som hon har. Hej, jag är tillbaka nu. Hörde hon ju detta. Jag vill prata om det här. Vi körde ju sån här datingprogram i våras. Ja, just det. Med din talkshow där. Och här skulle gärna vilja ha ett avsnitt till. Oj, gärna. Man tycker det är lite
han vågar inte gifta sig riktigt än. Han vill känna lite bättre först. Ja, men vi får ju prata lite mer, du och jag. Ja, det får vi göra. Och jag tycker du har världens vackraste röst, tycker jag. Ja, tack så mycket. Jag ser ju. Vi får skriva lite mer också. Ja, det får vi göra. Mm. Det skulle vara roligt. Då kan ni skicka kärleksbrev till varandra. Ja, om min pappa såklart godkänner det. Du skulle ju kunna, jag tror, jag är inte säker, men om du använder Japans nya postadress de har skickat till dig, så kanske Japans utrikesminister skulle kunna lämna över breven till pappa Dracula, och sen kan han lämna över till sin dotter. Mm. Han får läsa dem först, så för säkerhets skull, så det inte står något oanständigt i så här. Nej, det kommer jag inte göra. Nej, det tror jag, men det är en sed liksom i Transmanien. Så. Ja. Ja, det är... Jag ska låta din pappa prata. Ja, jag undrade bara här, vad är den sak du undrar mest över kring vampyrer? Om du fick ställa en fråga nu till de vampyrer vi har med oss idag, vad skulle det vara då? Äter de bara blod eller äter de också vanligt mat också? Vi äter mest blod. Men vi äter, vi äter vanlig mat, men vi får liksom inte näring av det. Mm. Okay. Det gör vi bara för att vi tycker att det är gott. Men funkar det med... Sen har jag en fråga till. Finns det olika färger på de blod som ni äter eller inte? Det finns många olika färger. Det finns röd, såklart, det vet du, det är vanligast. Och så finns det grön och blod och blå och gul. Och sen finns det också en som är blandad, vit och röd. Mm. Det är liksom randigt blod. Men vad jag kan tänka mig så kan ni väl inte äta svart blod, för det innehåller väl gifter, tror jag. Ja, precis. Det är som om du skulle gå och dricka tjära. Okej, okay. Ja, då förstår jag. Men funkar det om man köper sån här vanlig blodkorv på ICA och steker till? Funkar det som ersättning om Herko skulle vilja liksom hajsa lite blod till sin vampyrdel? Blodpudding. Ja, blodpudding. Precis, det funkar, och det är många, många som blir vampyr. De tycker att det är lite så här läskigt att börja äta bara blod. Så de börjar med att äta blodpudding och svartsoppa och sådana saker. Det är som djupstarta att vara vampyr. Okej, okay. Det låter intressant. Då vet du det här, att om du vill ha vampyrmat så kan du gå till Citygross och så köper du lite blodkorv eller blodpudding eller något. Ja. Jo då. Ja, men jag tänkte, ska vi avrunda här? Ja, det kan vi göra. Eller är det någon som har något mer att ta upp? Herko, har du någonting mer att säga? Jag skulle vilja tacka vampyrtjejen för den underbara tröjan. Ja, varsågod. Ja, fint att du tyckte om den. Jag älskar den. Ja, bra. Så, den ska du få se imorgon i kyrkan. Kan du skicka någon bild eller länk till det då? Jo, vi kan försöka. Vi sänder den ju på YouTube och YouTube Studio. Mm. Och sen brukar vi ha det på YouTube, vad heter det? Google Galleria. Mm. Okej. Okay. Så du ska få se den här, för sen ska du få se den här masken också imorgon. Kul. Så alla vampyrer kan bli glada igen. Det är spännande, Herko. Ja, men tack så mycket för ikväll alla, och tack Herko för en rolig talkshow och så vidare. Tack så mycket. Då hörs vi en annan gång. Tack. Vi ser dig imorgon på samlingen. Hej.
Hej. Hej då. Tack för ikväll. Tack alla. Hej. Hej.